det normala när man blir partiledare och statsminister är ju att man har nått sitt livs mål. Men jag var i själva verket inne i en mardröm. En av mina närmaste vänner hade blivit mördad och honom skulle jag efterträda som partiledare och statsminister. Mardröm är nog det rätta ordet för det. Hur tycker du liksom att Sverige förändrades efter mordet? Jag sa vid ett tillfälle väldigt tidigt att jag tror inte att Sverige blir sig likt igen. Och idag är jag beredd att säga att nej, Sverige blev inte sig likt igen. Vi var ju stolta över ett väldigt öppet Sverige. Man kunde gå praktiskt taget in från gatan till statsministern och knacka på genom att nicka till vaktmästaren som satt där. Sverige blev mer slutet och vi tvingades bygga upp ett skydd mot hot. Och vi hade fått en förkänning av det vid attacken på västtyska ambassaden. Men nu blev det påtagligt. Det fanns inne i Sverige och det fanns hot inom vårt land som kunde rikta sig mot inte längre bara politiker utan journalister, socialtjänstemän och andra grupper. Och det är ett väldigt trist inslag och en väldigt negativ utveckling, men som vi måste hantera. Den nuvarande regeringen har ju ingått ett avtal med Sverigedemokraterna. Hur ser du på Tidöavtalet? Jag är väldigt negativ. Jag har hela mitt liv arbetat för demokrati och mot till exempel kommunismen när den fanns som hot. Och jag upplever att Sverigedemokraterna är ett hot mot demokratin. De har sina rötter i nazismen och nu visar de med de praktiska förslag och förändringar som de för fram att de vill driva utvecklingen, precis som många statsvetare i världen har varnat för. I de små stegens riktning bort från demokrati. Jag är väldigt, väldigt orolig och jag skulle önska att det är samma att Moderaterna och Kristdemokraterna och Liberalerna bryter det samarbetet och återgår till vad vi haft i Sverige, uppgörelse över blockgränsen. Jag har varit med om att fört Sverige in i EU över sådant samarbete. Jag har gjort upp om kärnkraft, energipolitik och många, många andra frågor. Och vi skulle kunna klara det i framtiden också genom samarbete med partierna som står på en absolut fast demokratisk grund.